Vilket värde har k, vilket Jag försöker få de här baserna att bli likadana. och Då väljer jag basen 2. här Därför att 8 kan jag skriva som 2 upphöjt till 3. Så då blir det 2 upphöjt till 3 upphöjt till 5. Är lika med 2 upphöjt till 5. Gånger 4. Så jag kan skriva som 2 upphöjt till 2. Som är upphöjt till K. Sen tar jag och använder den här. Potenslagen. Så jag får 2 och så 3 gånger 5 som är 15 är lika med 2 upphöjt till 5 gånger 2 upphöjt till 2 gånger k som är 2k. Så här då så får jag att 2 upphöjt till 15 är lika med och så använder jag den här potenslagen. Eftersom det är multiplikation här, basen är lika stora så kan jag addera exponenterna. Så 2, 5 plus 2K. Och Om likheten gäller här eftersom jag har samma bas så måste exponenterna vara lika stora. Så 15 är lika med 5 plus 2K. Subtraherar med 5 på båda sidor så får jag att 2K är lika med 10. Delar med 2 på båda sidor så får jag att K är lika med 5.